var på väg i yngre dagar till AIK. Vad ska man säga, det är Bayern. Vi hade som mål att vi skulle ta steget upp. Min drömroll är ju sportchef, så vad jag säger om Hammarby fans? Då är vi på väg till Södertälje fotbollsarena, där min moderklubb Assyriska spelar. Det är där man har växt upp innan man tog steget till Hammarby då. De har bytt precis faktiskt alla stolar och så. Det är två bra säten. Det är samma. Nu är vi på Södertälje fotbollsarena. Det är här jag har gjort mina flesta A-lagsmatcher i Assyriska. Och moderklubben. Det var väl här Bayern hittade mig också. Och värvade mig dit. Så jag spelade både med Nahir, Andreas och Kennedy Hammarby. Där de också har historiken med Assyriska då, som moderklubb. Idag har jag kontakt med alla väldigt bra, ska jag säga. Andreas och jag är ju fortfarande kvar här i Södertälje och ses var och varannan dag. Nahir har jag jättebra kontakt med, men är i Cypern nu. Och Kennedy också relativt bra kontakt med. Men han är bosatt i Stockholm, ses när möjlighet ges, men pratar väldigt ofta. Så det är bra vänner till mig. Du vet, jag kan inte springa egentligen, men jag börjar känna att jag kommer snart. Jag har spelat i alla tre Storstockholmsklubbarna. Men ditt hjärta tillhör till Grönvik. Jag har inte spelat för alla tre Stockholmsklubbar. Nu är det för mycket sagt. Jag har däremot, jag var på väg i yngre dagar till AIK, men det blev strul med kontrakt och allt vad det var. Jag hamnade i Djurgården, ingen bra sejour. Det avslutades med att jag hamnade i den tredje gången gilt i den rätta Stockholmsklubben, det var Hammarby. Och där är det bara kärlek och positiva minnen. Jag kommer ihåg när jag kom till Bayern och så. Vi åkte i vanligt omklädningsrummet, men jag kände bara så här, varför gör man inte någonting ett steg längre? Att spela bussen, åker igenom Götgatan typ och upp mot Tele2. Det hade varit mäktigt med hela den samlingen av folk. Då spelade jag i Superettan mot Degerfors och det är 30 000 på läktarna. Vi fick den perfekta starten, vi vann med 5-0 och är bara obeskrivliga minnen, vad ska man säga. Fantastiskt. Jalla, ciao! Resan från Superettan till Allsvenskan, det var en helt obeskrivlig resa. Och vi hade som mål att vi skulle ta steget upp. Vi visste ju alla hur mycket våra supporter hade lidit med 5 år i Superettan. Vi visste vad vi hade för kvaliteter i laget, men man vet också att det är jäkligt tufft i Superettan. Vi tvivlade inte på oss och Nanne var väldigt tydlig med sin spelidé. Allt klickade väldigt bra. Jag var aldrig orolig sådär, men hela tiden under hösten där när vi var i topp så var det ändå, det var ju konkurrens med Ljungskile och Sundsvall väldigt mycket under resans gång. Och man kände att vi inte hade råd att tappa, men vi blev bara starkare. Vi var sjukt starka under den där hösten. Jag tror inte att något allsvenskt lag hade slagit oss så starka som vi var. Och den känslan när vi tog steget upp är helt obeskrivlig. Det var, nej, man kände sig som Messi och Ronaldo de här 5 dagarna. Med den uppskattningen vi fick på Söder, den perioden, speciellt den kvällen.
tror varje spelare som var med det året kommer säga samma sak, att de aldrig har varit i en bättre sammanhållning i ett lag. Alltså från 25:e spelaren till första spelaren. Galent bra sammanhållning med kärlek, med glädje, med det var otroligt obeskrivligt. Sen klickar man alltid lite bättre med vissa. Vi var ju ett litet gammalt assyriska gäng. Sen var Pablo mycket med oss. Klickade väldigt bra med Persson och Erik också. Egentligen med alla, det går inte så här specifikt, men den som jag kanske klickade bäst med just under de 4 åren är ju Kennedy. Men jag tycker det är en sheik i Bayernland. Han är jätterik. Det var mäktigt när vi tog steget upp och vi fick ju kliva upp på läktaren och alla fans var nere på plan och så fick man sjunga med lite och allt vad det var. Och så skulle jag sno micken och köra den här Sheikh Mansour gällande Kennedy, men det var ingen som hörde mig. Men han fick stämpeln Sheiken eftersom han haft lite resor runt om i Europa och plockat lite stålar och sådär. Så han är vår Sheikh. Kennedy är ju en otroligt fin människa, nästan för. Jag klagade på honom lite ibland att han kunde vara för snäll och för ambitiös och allt vad det var, men otroligt fin, otroligt fint hjärta, otroligt social, bara gott att se om honom. Han droppade alltid in Kennedy, han kom alltid så här sista sekund till frukosten, riktig jäkel. Kanske Tim Markström, målvakten. Alltså Kenka är en förebild på det där, så som han tränar. Oh, det var Youssef Aidoo. Eller alltså, han gick aldrig in i gymmet, så ska jag säga, för han var ett djur. Jag, nej. Oh. Tuffa frågor. Klass avslutas, så Kennedy är sjuk av, men Nahir har sjukt tillslag. Nahir, en riktig favorit där. Det är Kennedy. Jag tror att jag var det, sen kom Solheim och han tog över. Om jag säger någon annan, de kommer säga att det är jag. Det är bara för att de var med sjuka på mig. Och på mitt skägg, eller hur? Oh, Marko Mihajlović. Showman. Den jag såg mest upp till som liten, det var brassen Ronaldo. Det var min favorit. Den bästa för mig, då var det assyriska. Jay Honeris. Det var en annan nivå, tyckte jag. Över 4 år så 90% Kennedy. Jag och Kennedy tog tåg för att han var extremt flygrädd. Och jag var också lite flygrädd, men jag var mer så här stöttepelare åt honom. Så det var mycket kortlek och sådär, jag och han på tågresorna. Mycket skämt och sånt där. Det finns ingen specifik favoritramsa, men här kommer hjältarna från söder, kom ju det året jag kom, så att den ligger ju ganska varmt om hjärtat. Eller de här derbydagarna där vi sen avslutar med en seger. Sen har jag en speciell derbyseger där man från frysboxen kommer in och är med och bidrar till en seger mot Djurgården. Den är också obeskrivlig för mig, så det var... Jag har många härliga minnen. Jag har egentligen bara härliga minnen. Det sista året lite med Mikkelsen som det knakar sig lite. Men rent mot klubb och supporter och allt det här är det bara helt fantastiska minnen.
Känslan när jag var tvungen att lämna Hammarby var självklart jättetuff, men det kändes också som att det var rätt tid. Jag hade knappt spelat det året och det jag hade spelat var ju den mäktiga matchen i derbyt. Där jag fick vara med och bidra, så att det kändes som att det var så här rätt tid. Men nu i efterhand så är det ju väldigt mycket att man saknar det. Man tänker tillbaka till de åren och det är helt obeskrivligt vad mycket man saknar det. Men det som är positivt, som jag brukar nämna till vänner som brukar fråga hur det var, det är att man än idag känner sig som en del av Hammarby-familjen, och det är någonting som verkligen värmer. Så det är fint. Min relation med Hammarby idag är bra. Jag försöker besöka Årsta någon gång där, matcherna så ofta jag kan. Barnen har ju också blivit en del av riktiga Bayern-supportrar. De kan ju väldigt många sånger, och det är ju när man frågar om vilket lag de hejar på, det är oftast Hammarby som sägs först, ibland assyriska också. Det är lilla Amadeus då. Om han ska bli fotbollsspelare så hoppas jag att han en vacker dag spelar i grönvitt då. Så vi får hålla tummarna. Hammarbys kvaliteter i år är offensivt tycker jag att det är överlägset allsvenskans bästa lag. Du har fart, du har styrka, du har finess, teknik, sjukt galna avslutare. Alltså alla är kvalitet där uppe. Sen tycker jag att bristen har väl varit lite försvarsspelet, och det är därför man idag säkerligen inte leder allsvenskan. Nu pratar jag försvarsspelet, då tänker inte jag backlinje, utan försvarsspel överlag från uppifrån och ner. Det har inte varit dåligt, men tyvärr har det släppts in lite för mycket mål för att man just ska ligga i topp. Men jag tycker att man jobbar helt rätt och man tänker rätt med hur man värvar spelare och allt vad det är. Så att, fortsätter man så har Bayern en otroligt fin och ljus framtid. Guld är... har man inte i egna händer tyvärr, och då blir det lite svårt att säga att det blir guld. Man är beroende av att de andra ska tappa, men ingenting omöjligt. Men Europa tvivlar jag inte på. Jag tror att Europa tar man i år. Jag tror alla vet mitt svar. Min drömroll är ju sportchef, så men Jesper Jansson gör det bra, så han får köra lite till. Sen är... när han har haft sitt bäst före datum så kan jag kliva in där. Korsbandsskadad idag. Skadan gick till i fjärde omgången hemma med VSK mot Trelleborg. Där jag skulle vända mig om och den knakade ut. Och det var... det har aldrig varit med om något så hemskt känsla på fotbollsplan. Men man lär sig, man växer av såna här grejer. Och jag känner ändå att jag tagit det bra. Och det är positivt att man haft en semester under sommaren. Det har man aldrig haft som fotbollsspelare tidigare. Så att jag har fått tillägna tid till familjen och lite sen för mig själv. Och hitta mig själv lite och vad man vill göra. Och jag känner att jag inte är färdig som fotbollsspelare, utan jag känner mig i bra form och känner mig fräsch. Så att, och VSK har visat intresse för att förlänga. Så det är inte omöjligt att jag står på fotbollsscenen nästa år igen. Vad jag säger om Hammarby fans? Jag behöver inte säga så mycket. För mig finns det inga bättre fans. De är så lojala mot sina spelare, visar så mycket kärlek. Än idag får jag jättemånga som skriver till mig. Och fast Bayern går så bra som man gör, så saknar de en och allt vad det är. Och det där är för mig, det gör så mycket. Det är helt obeskrivligt. Den kärleken, det är mycket de som gör att man känner som man gör för Hammarby och aldrig kommer glömma Hammarby. Sen hela klubben i sig är unik, men supportrarna är i en klass för sig.
Thank you.